att få sitta så här i sin trädgård och plocka blåbär under en stor och frodig och välfylld blåbärsbuske är livet. Sån payback liksom på allt jobb man har gjort i trädgården. Blåbär som vi odlar kallas ofta för trädgårdsblåbär. Och i mitt tycke är det en av de bästa bärsorterna att satsa på i en trädgård. Jag har ungefär 25 buskar på olika platser i just den här trädgården. Och sen har jag ytterligare buskar i min lilla trädgård också. Och det är en ynnest att få möta augusti och gå ut och plocka burkvis med bär och äta både färska och bunkra i frysen. En del tycker att det är onödigt att odla blåbär i trädgården. Man kan lika gärna gå ut i skogen, säger de. Men det här är ju inte riktigt samma typ av bär. Det är inte jämförbart med blåbär som växer i skogen. Se det som ett helt eget bär, tycker jag. Inte som ersätter skogsblåbär, utan som ett annat typ av bär som vi kan komplettera vinbär och hallon och jordgubbar och annat som vi odlar i trädgården. Jag föredrar att plocka bär, äta mycket av dem på sommaren, men också frysa. Det är en enorm resurs att ha i frysen. Man kan frysa blåbär som här i glasburkar, jättelätt att ta fram och använda. Alternativt så styckfryser man i en påse där man kan plocka fram en deciliter eller det som behövs till det man vill använda under vintern. Men vi är en stor familj så jag fryser mina i glasburkar, passar fint till en omgång pannkakor eller liknande. Jag ser att intresset för blåbär är väldigt stort. Så fort jag delar en bild på Instagram eller en video eller ett blogginlägg så rasslar det in frågor om hur man gör för att odla. Och jag rekommenderar verkligen alla som är nyfikna att sätta blåbär. Det är ett superbär. Men det kräver lite specialkunskaper för att odla. Det är inte lika lätt att odla blåbär som att odla vinbär eller andra bär som trivs väldigt väl i jorden som vi har i trädgården. Så här kommer 4 bra tips för att odla blåbär. Och det första är att blåbär tillhör de växter som vi brukar kalla för surjordsväxter. Och de trivs inte i vanlig trädgårdsjord. De behöver torv eller det som kallas för rhododendronjord och som alltså är en surare variant av någon slags mylla då, som blåbären trivs mycket bättre i. Så om du fuskar och sätter blåbär i vanlig trädgårdsjord så är risken väldigt stor att de utvecklas dåligt. De växer inte, blir inte omfångsrika och de utvecklar inte heller bär. Och då går ju hela poängen förlorad med att ha blåbär. Så när du köper plantor och ska sätta ner dem i trädgården, satsa på att få hem då ogödslad torv eller rhododendronjord och plantera blåbärna i. När du väljer plantor, här kommer tips nummer 2, så ska du också se till att du väljer 2 olika sorter minst. Om du bara sätter en buske av en sort eller 2 buskar av samma sort så är chansen stor att pollineringen inte blir lika bra som om du skulle välja 2 sorter eller ännu hellre fler. Så i den här raden av 15 blåbärsbuskar så tror jag att jag har i alla fall 10-12 olika sorter. Många sorter som pollinerar varandra och borgar för att skörden blir ganska stor. Så tips nummer 2 är att välja fler sorter av blåbären när du köper plantor. Nummer 3 sen handlar ju om växtplats. Alltså var ska vi plantera blåbärna i trädgården? Och här är dessvärre inte första bästa plats möjlig. Du måste tänka efter lite grann. De här buskarna som jag har i min blåbärshäck, de ligger exponerade för full sol hela dagen. Och det är vad blåbär i trädgården älskar. De här stora trädgårdsblåbärna mognar bäst och producerar bäst bär i full sol. Så välj den soligaste platsen du har. Inte bakom huset på skuggsidan eller halvskugga liksom en stor del av dagen. Utan full sol, härligt ska det vara. Och så finns det en sak till som blåbär älskar och behöver för att orka mogna fram rejält med bär på buskarna. Och det är vatten. Så att det funkar inte riktigt att odla blåbär i trädgården på en väldigt torr plats. Du
Du kan odla på en torr plats, men då måste du se till att det finns bevattning eller att du vattnar så mycket som plantorna kräver. Om det är väldigt torrt i marken så är risken stor att bären skrumpnar ihop redan om de är ganska små och trillar av. Och då blir det ju ingen skörd att tala om. Så sammanfattningsvis, vi odlar blåbär i sur jord. Torv eller rhododendronjord är att föredra. Välj flera olika sorter så att pollineringen blir bra och skörden god. Du ska odla blåbär gärna i soligt läge i trädgården och du ska se till att det finns vatten så att plantorna orkar växa fram alla de här fantastiska bären. Stort lycka till med dina blåbär. Glöm inte att njuta av skörden när den väl kommer. Det är underbart med hemodlade blåbär.